här premiär för Top Model Sverige. Men det som är coolt är att vi har fått en försikt på första avsnittet av Top Model Sverige. Som vi tänkte titta på nu. Sveriges tuffaste modelltävling är tillbaka. Sex år i lägenhet. Alltså alla som bor med bär skulle kunna skjuta ner. Jag vill se ut. Och de bästa tjejerna kommer att sätta sig på ett flyg från Sverige. Min största konkurrent. Alltså jag har också om ni har det som krävs om ni är naturliga skönheter. Därför så vill jag börja med att vi får ta bort all smink och sätta upp vår tofs. Som fyra av er lämna tävlingen. Helvete. Är ni nervösa? Dreams. Ja, det var det avsnittet. Top Model Sverige börjar ju sändas på TV3 på måndag klockan 19.30. Så missa inte det. Om ni vill veta vad det var vi skrattade så mycket åt och blev typ förvånade över, så kan ni gå in på Top Models YouTube-kanal och prenumerera. Där finns här exklusiva klipp. Smygklipp till och med. Från den nya säsongen. Och ni kan klicka här. Framför Toas ansikte. Oh, för att komma till deras kanal. Och så lägger jag även länken i beskrivningen. Så ja, det var väl den här videon. Hoppas ni tyckte om den. Och hoppas ni är exalterade av att se nya toppmodell i säsongen. Vi tror att den kommer vara grym. Yes. Ja. Så ja. Ni får det så bra, så hörs vi. Hejdå! Hejdå!